Det är som att klättra upp och jag ska till den grenen och den är liksom där uppe. Release party, då sitter man på grenen med en bärs och börjar bli full så här. Man har nått dit. Mm. Så det hjälper. Jag har sagt en grej. För att kunna göra en skiva till som jag verkligen vill göra, för det är mycket låtar som är kvar som är oskrivna. Så måste jag kunna sälja så mycket skivor så att jag åtminstone kan pröjsa min hyra. Mm. För att jag kan inte dra igång och börja jobba extra någonstans i hela världen och samtidigt göra musik och försöka göra en platta till. Det är sprickor. Så det är mitt mål. Och där är jag idag, så jag vet inte fan vad jag ska hitta på nu. Farsan jobbar med media själv, så har jag varit jävligt så här kändisbarn. Mm. Det är det värsta jag vet i livet, så jag har inte sagt vad jag håller på med. Jag tror det var någon gång så här i juli, augusti nu som farsan läste tidningen bara, är det där? Så ringde han och bara, är du med i tidningen idag? Då garvar man ju lite, men sen var det jävligt skönt. Och, så att jag vet inte, det är nog lite så här karriärsvarning såklart. I Z-TV-nytt imorgon fredag.